För 2030 är vårt väldigt tydliga mål att vi ska försörjas helt till 100% av förnyelsebar eller återvunnen energi. Jag heter Katrin Stjernfeldt Jammeh. Jag är ordförande för kommunstyrelsen i Malmö i Sverige. Jag hade inte arbetat med förnybar energi om jag inte hade sett det som alldeles fundamentalt för den gröna omställningen. Vi använder mer och mer energi och vi behöver säkra att den är hållbar. Så det är många företag som har vässat och utvecklat sina produkter och mycket har skett i ett partnerskap. Under de här 20 åren så har arbetet utvecklat något helt enormt. Det finns en vilja att komma längre och göra mer. Jag är jätteglad att så många blickar mot Malmö för att söka inspiration och hämta kunskap om hur man kan utveckla klimatsmarta lösningar, hur man kan aktivt jobba med klimatomställningen.